Hej och varmt välkomna till EFN:s sändningar här från Almedalen. För 4 år sedan stod hon här och brände pengar. I år behövs det inga PR-trick överhuvudtaget för att ge uppmärksamhet till Gudrun Schyman och Feministiskt initiativ. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur har det blivit så här på 4 år? Ja, det är resultatet av ett väldigt långsiktigt, systematiskt organiserat arbete som har pågått i faktiskt 10 år. Det är 10 år sedan som jag tillsammans med en del andra feminister började samtala om hur ska vi få upp de här frågorna på den politiska dagordningen. Hur ska vi få en förståelse för att det här är samhällsproblem, inte särintressen. Och det resulterade sedan i bildandet av Feministiskt initiativ. Och sen så har vi sagt att vi tänker manifestera feminismen genom att ställa upp i val. Och det här är ju 3:e gången vi gör det. Så nu blir det 3:e gången gilt. Vad skiljer feministen Gudrun Schyman från feministen Anders Borg? Anders Borg är inte feminist. Han är inte feminist. Nej, alltså det är klart han lider ju av falskt medvetande. Ja, det vill jag ju påstå faktiskt. Nu får ju alla definiera sig själva naturligtvis. Men att vara feminist innefattar ju att man har en kunskap om att vi har ett mönster av makt i samhället som underordnar kvinnor. Att det inte är enskilda kvinnor som råkar enskilt illa ut, utan det finns ett mönster av makt. Och att man vill bryta det mönstret. Och det är ju inte den politiken han har fört. Jag syftar på hans ekonomiska politik, och jag tycker ju inte att regeringen överhuvudtaget har varit särskilt kreativa när det gäller att jobba med de här frågorna på ett strukturellt plan, utan de har ju kastat in pengar för att plåstra, det kan man ju säga. De har lagt ner mycket pengar på mäns våld mot kvinnor, men det är ju undersökningar, det är rapporter, det är lite bidrag och så, men det är liksom inga rejäla kunskaper som de låter bli till politiska reformer. Men är det möjligt, för att stanna vid Anders Borg ett ögonblick, är det möjligt att vara feminist i sitt privatliv? Och vi tänker oss att Anders Borg är det, han kanske lyfter fram kvinnor, han pratar ju ofta om sina döttrar och han har sett strukturer där, men att inte vara det i sin roll som finansminister. Kan man tänka sig en sån uppdelning? Nej, jag tycker inte det. Det tycker inte det, nej. Jag tycker att man måste vara konsekvent. Och jag vet ju att han har ju pratat om sina döttrar och att han ser strukturer. Och det tycker jag är ett framsteg. Men nästa steg måste ju vara att också omsätta de kunskaperna och den medvetenheten i politisk handling. Och han har ju varit i den positionen att han verkligen har haft möjlighet att göra det. Nu vet ju inte jag vad de har fört för diskussioner inom alliansen omkring detta. Alla är ju inte överens. Men det är ju påtagligt hur den ekonomiska politiken har gjort att inkomsterna mellan gruppen kvinnor och gruppen män har ju, skillnaderna har ju faktiskt ökat. Så vad skiljer feministen Gudrun Schyman från feministen Birgitta Ohlsson? I synen på... För hon är feminist. Ja, hon är feminist. Det tycker jag också att hon är. Jag uppskattar hennes arbete väldigt mycket. Vi samarbetar ju en hel del. Har gjort i många valrörelser för att lyfta frågan. Vi gör samma beskrivning av hur verkligheten ser ut. Vi har samma kunskaper om maktfrågorna. Men sen har ju hon den här idén om att det är genom att stärka enskilda kvinnors karriärmöjligheter till exempel som vi når jämställdhet. Så att hon ser inte helheten, tycker jag. Hon ser inte att det också finns klass. Det finns också etnicitet, sexualitet, funktionalitet i maktordningarna. Och de här finns ju samtidigt och påverkar varandra, göder och stödjer varandra. Och hela den här komplexiteten har hon inte med sig. Så vi kommer ju i en del konkreta frågor till samma slutsats. Hon har ju inte alltid partiet med sig. Hon vill ju till exempel individualisera föräldraförsäkringen. Det vågar ju inte hela partiet göra. Så att jag brukar säga att om hon ska få igenom sin politik, då får hon se till att Feministiskt initiativ kommer in i riksdagen. Men finns det plats för feminister som Birgitta Ohlsson i Feministiskt initiativ? Jag tror att det finns plats för det, men vi kommer att få ha väldigt hårda diskussioner om den ekonomiska politiken. För det står ju där mellan individuella satsningar och generella satsningar. Och där är ju den liberala feminismen har ju en annan syn. Så att det är ju inte säkert att hon skulle få sin vilja igenom i alla lägen. Men det får hon ju inte nu heller. Ni får ju ganska mycket kritik för er brist på ekonomisk politik, som det sägs. Och att era förslag inte är finansierade och så vidare. Tycker du det är rättvist eller orättvist?
Ja, jag tycker att det är orättvist. Nu lägger vi ju en ekonomisk rapport imorgon här i Almedalen där vi visar på att vi naturligtvis kan räkna precis som alla andra. Vi har ju inte haft resurser som en organisation som består av bara volontärer. Så era förslag kommer inte kosta en biljon? Som vissa andra uträkningar säger. Nej, det kommer det inte att göra. Utan vi kommer ju att säga så här, att vi har ju en del nya sätt att få in pengar på, men vi har också omfördelning. Och det är inga konstigheter med det. Och det är klart att vi tycker att vi ska ha budgeten i balans precis som alla andra. Vi kan räkna lika bra som alla andra. Så det där är ju en väldigt upphåsad idé. Man måste ha någonting att kritisera, och då har man tagit det här halmstrået och påstår att vi inte kan räkna. Så finansiering är ett halmstrå? Ja, men alltså idén om att vi inte skulle ha en finansiering. Vi har ju det, och vi kommer ju att lägga fram det imorgon. Så att, vad ska de hitta på då? Jag menar, då faller ju det argumentet så att säga. Ni vill föra en feministisk utrikespolitik. Ni vill samtidigt lägga ner försvaret. Går det ihop? Ja, det gör det. Vi menar ju att vi måste ta ett civilisatoriskt kliv framåt i vår syn på våld. Våldets syfte är alltid detsamma, vare sig det är i de nära intima relationerna eller om det är i de internationella relationerna. Våldets syfte är alltid kontroll. Det kan gälla kontroll över en kvinnas kropp. Det kan gälla kontroll av en ung kvinnas eller mans sexualitet, våld i namn av heder. Det kan ju vara våldet mellan män ute i samhället utifrån dominans, konkurrens, revirtänkande, kontroll över områden. Det kan vara kontroll över territorier som i de internationella relationerna, till exempel Ryssland, Ukraina, Krim. Hela tiden är våldets syfte kontroll och maktutövning. Och det här måste vi se i ett sammanhang. Och vi måste våga se att kriget mot kvinnorna globalt är det som faktiskt förorsakar flest dödsoffer. Det är fler som dör på grund av detta. Jag håller helt med dig. Jag håller helt med dig, men kriget mot kvinnor förs ju ofta med våld och med vapen. Titta på Kongo, ja. Ja, titta visst. På Mali, ja. Titta på krigets Bosnien, hur massvåldtäkter används. Ja. Ska Sverige då inte delta i internationella insatser, exempelvis i Mali, för att stoppa våldtäkter mot kvinnor? Det kan vi inte göra om vi inte har ett försvar. Alltså, jag tror att vi måste förstå att ska vi bygga en säker värld, ska vi bygga en samhällelig säkerhet, så måste vi mönstra ut våldet. Och då, det är ju ett omfattande arbete att göra. Men vi måste våga se våldets hela bild. Vi måste förstå sambanden mellan det intima våldet och det militära våldet. Och det är ju väldigt tydligt, precis som du säger, i krig. Där kvinnors kroppar är slagfält och det är systematiserat övergrepp mot kvinnor. Och det här kommer vi ju inte till rätta med genom mera vapen. Man kan ju stoppa ändå massvåldtäkter som pågår, ja, med hjälp av militära insatser. Det går ju att göra. Men vi måste ju vrida utvecklingen så att vi kommer ifrån den situationen överhuvudtaget. Och då måste vi tänka i nya banor när det gäller hur vi ska lösa våra internationella relationer. Den här militariseringen av de internationella relationerna, militariseringen av säkerhetspolitiken, skapar en allt mer otrygg värld. Och de stora förlorarna är kvinnor i hela det säkerhetspolitiska tänkandet. Och enorma ekonomiska resurser går till detta istället för att bygga trygghet, det vill säga hälsovård, skolgång, bostäder. Den typen av demokratiutveckling som vi vet leder bort ifrån idéerna om konflikter. Och det är ju på det spåret som vi måste gå in. Och då tycker vi att Sverige kan vara ett föregångsland i detta genom att istället i sin utrikespolitik satsa på demokrati, åtgärder, diplomati, uppbygge av säkerhet och trygghet i det civila samhället istället för att tro att vi ska komma någon vart genom att vara aggressiva vapenförsäljare. Men samtidigt, om man tänker sig att det pågår, ja, men ta Bosnien som exempel, när det pågick framför våra ögon de här massvåldtäkterna mot kvinnor, kan man då som feminist bara stå tillbaka och göra den här bredare analysen som du gör och tycka att det är fel med internationella insatser och att Sverige deltar i dem för att liksom fysiskt på marken stoppa det här? Nej, men man måste ju tänka både långsiktigt och kortsiktigt. Och jag tror att
det faktum att det pågår krig kan vi ju inte hela tiden ha som motiv för en ständig ökad militär upprustning, utan vi måste jobba långsiktigt på att få bort idén om våldet i våra relationer, både i de nära och i de internationella. Och det gör vi ju genom att vi bygger med diplomati, med demokratiutveckling, genom handel, genom att riva gränserna. Vi har ju kommit en bit på väg om vi tittar på Europa. Så är det ju så att det är väl ingen som tror att vi ska börja kriga med varandra. Och det är väl... Jag vet inte. Nej, men jag menar, alltså, det är ju också en fråga vad vi vill. Titta på Ukraina, alltså. Det pågår ju. Ja, ja, men vad vill vi? Alltså, är det verkligen så på fullt allvar att det finns några som tror att vi blir säkrare här i Sverige om vi befäster Gotland och bestyckar JAS-planen? Det finns ju andra typer av försvarspolitik än just att besätta Gotland. Ja, men det är ju det som är på tapeten här nu. Det är ju det som de politiska partierna i riksdagen nu börjar sträva efter. Att nu måste vi slå om här, och nu ska vi befästa Gotland och vi ska bestycka JAS-planen. Och det är ju en fullständig idioti. Mm. Eftersom vi måste väl ändå våga tro på idén om att vi ska kunna lösa konflikter utan våld. Och då måste vi arbeta aktivt för att nå dit. Och då kan vi i Sverige vara en hög röst för militär nedrustning. Mm. Det är precis vad FN:s organisation för utplånande av mäns våld mot kvinnor uppmanar sina medlemsländer att göra. Rusta ner militärt och bygg en säkerhetspolitik för människor. Och det är ett arbete som måste påbörjas. Och vi tycker vi ska påbörja det här. Gällande arbete. 6 timmars arbetsdag med bibehållen lön. Ett av våra förslag. Avgiftsfri förskola och fritids. Mer resurser till vård och omsorg. Så vidare och så vidare. Väldigt många av era förslag handlar ju om utbyggd välfärdspolitik, skulle man väl kunna säga. Eller hur? Det ligger inom det området. Men finns det feministiska förslag som man skulle kunna tänka sig på den andra sidan, det vill säga hur resurser skapas i tillväxtpolitiken till exempel, eller i företagspolitiken? Ni har inte lika många förslag på de områdena. Är det en genomtänkt strategi, eller har du några tankar kring det? Jag tänker ganska mycket, det kommer mycket forskning på sistone om hur fler kvinnor i bolagen är bättre för tillväxt i de här bolagen och så vidare. Så på hela tillväxtsidan hörs ni ju inte så mycket. Nej, men vi har ju politik. Vi tycker ju att vi ska bryta mansdominansen till exempel inom näringslivet. Mm. Det är ju rent bedrövligt. Ja, till exempel genom att förändra i de börsnoterade företagens styrelser. Vi tycker att vi ska ha kvotering. Mm. Vi tycker inte att vi ska vänta längre. Det finns inget att vänta på. Liksom. Det är ju bara en pinsamhet med de här männen som inte vill lämna sammanträdesborden. Men feministisk näringspolitik, vad är feministisk näringspolitik? Finns det? Nej, vi har inte någon sån rubrik. Nej. Men tror du bara rent filosofiskt, tror du att det finns ja, det? Men jag tror att alltså, varje företag måste ju arbeta systematiskt, organiserat, långsiktigt med jämställdhet inom sitt företag. Och det här är en strategisk utvecklingsfråga. Det är inte en personalfråga, utan det är en strategisk utvecklingsfråga. Och då måste man ju titta på företaget. Hur ser det ut? På vilket sätt tar sig den här könsmaktsordningen uttryck i vårt företag? Hur har vi det med ledningsgrupperna? Hur har vi det med chefspositioner? Hur har vi det på de olika befattningarna? Hur bedömer vi de olika lönerna? Det finns ju en mängd verktyg att använda för att åstadkomma en jämställdhet inom ett företag och inom en verksamhet. Det nonchaleras i väldigt hög grad idag, för man ser det här som någon form av sidofråga. Eller man lägger det på HR-divisionen. Och då har man ju reducerat frågan från att vara en strategisk utvecklingsfråga till en personalfråga. Får ni dialog man ingen med företag? Träffar du företag? Jag träffar företag. Jag är själv företagare. Ja, och jag träffar företag inom alla möjliga olika sektorer. Mm. Men det är klart att vi kommer kunna intensifiera den här politiken och utveckla den mer när vi får mer resurser. Mm. Det är svårt när man är en volontärorganisation att kunna ge sig ut på studiebesök och så vidare. Men det är väldigt viktiga frågor. Och den här idén om att jämställdheten ska ses som en viktig strategisk utvecklingsfråga, det gäller ju både inom den privata företagsamheten och inom den offentliga.
egentligen. Men för jag tycker det är viktigt att jämställdheten inte bara ses som en kostnad, utan nej, det är något det som inte. Skapar resurser. Absolut. Ja. Det skapar ju en högre kvalitet. Mm. Och det ser vi ju på alla de ställen där man arbetar aktivt med de här frågorna. Och det säger sig självt egentligen. Alltså man får ett större rekryteringsunderlag. Mm. Man vet att det är större kreativitet i blandade grupper och man får en större ekonomisk effektivitet, precis som du säger. Och vem kommer förlora på jämställdheten då? Jag kan inte se någon som när förlorar ni har infört på den. Ingen. Ja, nej, jag kan inte se det. Man kan ju säga så här att i det genuskontrakt som vi exempel, har... Konkret exempel, Vladimir Putin, kommer han förlora på jämställdheten? Nej, det tror jag verkligen inte. Tänk vilken befrielse för honom att inte behöva leva upp till den här machoidealen som han har satt på sig. Att vara någon diktator som ska peka med hela handen. Han får bli människa. Mm. Tänk vilken befrielse. Mm. Mm. Och det gäller många män. Mm. Vilken befrielse att få lyfta av sig den här våldsmonopolet och den här idén om att man ska vara någon ständig karriärist som har glömt vad barna heter och ständigt stånd och erövra alla kvinnor på vägen upp till karriären, inte få läsa böcker, inte gå på teater, va? Inte få gråta, det fick man sluta med när man var 5 år. Det är inte något roligt. Mm. Det är en för tidig död i hjärtinfarkt, det gör ju många män. Alltså det är ganska trist. Trista perspektiv. Det är lite skruvat, varför är de motståndet mot feminismen så starkt? För det är ju det. Titta på Europa idag. Alltså det, ja. Visst, vi har en feministisk våg här i Almedalen och med feministiskt initiativ. Men vi har ju samtidigt extremhögern som marscherar i Europa som förenas. En av de saker som de verkligen förenas i är ju sin syn på kvinnor och på jämställdheten. Absolut. Som ett nästan lika stort hot som invandringen. Mm. Varför blir folk så upprörda, så arga, så hatiska? Det är ju en maktfråga. Det kan vi ju inte komma ifrån. Och det är klart att det är hotfullt. Det som en del upplever som en frihet kan ju andra uppleva som ett hot. Varför då? Det ställer ju till förändring. Mm. Vi lever ju i en föreställning om att det är så här vi ska ha det. Så som vi har det. Och det finns alltid ett motstånd mot förändringar. Och det här är ju förändringar som också går in i den egna identiteten. Vi är ju födda in i den här patriarkala sörjan. Och det gäller ju både kvinnor och män. Och ju mer vi är trygga i vår identitet i en traditionell könsroll, desto mer hotfullt kan det ju vara att det inte längre ska stämma, utan att vi ska kunna vara på ett annat sätt och tänka på ett annat sätt, agera på ett annat sätt, ha andra roller i samhället. Det är en möjlighet och det kan också uppfattas som någonting som är hotfullt. Och det har jag full förståelse för, men det gör ju inte att vi kan låta bli. Och det du säger om att det går ju bakåt på många områden, alltså i takt med att reaktionära krafter, fascism, nationalsocialism, nationalism gör sig bredare, i takt med det så minskar ju också kvinnors rättigheter. Så ser det ju ut överallt. Och det minskar också rättigheterna och utrymmet för invandrare och HBT-personer. Så lever vi i en feministisk våg eller en antifeministisk våg om du tittar på Europa som helhet? I Europa som helhet så är det ju antifeministisk våg. Ja, det gör det ju. Och i Sverige så har det ju blivit polariserat. Vi har ju bägge delarna. Och det är ju inte så konstigt att det är på det sättet. Men här överväger ju den feministiska och antirasistiska vågen, får vi ju säga. Så ser det ju faktiskt ut nu. Och vi ser ju också i undersökningar att det är ju fler medborgare i Sverige som känner stark oro inför främlingsfientlighet än inför att det kommer människor hit från andra delar av världen. Mm. Men de nazistiska och fascistiska krafterna har ju blivit mer högljudda, mer synliga. Det märks ju inte minst här i Almedalen. Mm. Varför feministiskt initiativ just i Sverige då? Vi har ju så väldigt mycket en självbild av att vi är så extremt jämställda. Det är till och med någonting som statliga myndigheter ska sälja in utomlands för att göra reklam för vårt land. In Sweden we have the pappamånad, etc. Ja. Varför dyker feministiskt initiativ upp här? Lite kort. För att det finns en otålighet. För att vi har kommit längre eller för att vi tror att vi har kommit längre för att vi tror att vi har kommit. Så många har trott att vi har kommit längre och sen så plötsligt så visar det sig en verklighet som inte stämmer. Det har stått still i princip när det gäller lönerna. Gått bakåt på en hel del områden. Och gått bakåt på en hel del områden. När det uppenbarar sig och synliggörs, vilket ju vi har jobbat med att göra i Feministiskt initiativ under de här 10 åren, synliggöra detta. Och synliggöra också hur kvinnohatet hänger ihop med sexismen och rasismen och homofobin och transfobin. När detta blir synliggjort för allt fler så ökar också kravet på politisk handling. Så polariserade
polariserade tider, men en feminism på frammarsch. Ja, och jag tror framförallt att vi har gått förbi den här idén om att det råder konsensus om de här frågorna. Så har det har ju legat som den här myten om att vi har kommit så långt har ju legat som en död hand över utvecklingen. För att det är ingenting vi ska prata om, för vi är överens. Alla vill ju ha jämställdhet. Anders Borg är feminist. Ja, och alla vill ha jämställdhet. Så nu tar vi nästa fråga. Mm. Politiken handlar ju om konflikt. Och nu synliggör vi konflikten. Det är det som har varit nödvändigt, och det har varit ett motstånd mot det. För att vi hade det ju så trevligt här att komma här och bråka och jävla festförstörare och sådär. Eller hur? Så är det ju då. Och då, det har tagit sin tid, detta. Idag är det ju inte någon, tror jag, som har trevligt länge. Jo, nu har vi verkligen trevligt. Nej, men det är inte någon idag som skulle förneka det faktum att Sverige är inte ett jämställt land. Vi har en strukturell rasism och homofobi och transfobi. Tack så mycket, Gudrun Schyman. Tack. Och stort tack för att ni har tittat.